Igår kväll visades nyhetsdokumentären 100 dagar här i SVT. Den handlar om vilket genomslag det nya riksdagspartiet Sverigedemokraterna har haft och vad de gjort för intryck. En annan fråga är förstås också hur Sverigedemokraternas framtid ser ut. Välkomna säger vi till Hanif Bali, moderat riksdagsman som också syntes i gårdagens dokumentär. Tack så mycket. Pontus Mattsson som är politisk journalist på Sveriges Radio och Daniel Pohl från tidningen Expo. Pontus, till att börja med, vad har Sverigedemokraterna uträttat i riksdagen under den här perioden? Framförallt så har de ju varit där och synts och hörts och varit med i debatten och därigenom synts mycket mer i tidningar och tv och så än vad de annars skulle ha gjort. Sen genom sin roll som tungan på vågen har de också i några enstaka fall varit med att se till att regeringen inte har fått igenom sin politik. Där frågan om pengar till regeringskansliet har varit den viktigaste och mest uppmärksammade. Sen har de också genom sin roll på tungan på vågen tror jag i alla fall bidragit till att förhandlingar har ägt rum mellan regeringen och den rödgröna oppositionen. Afghanistanfrågan till exempel, där regeringen kom överens med Socialdemokraterna och Miljöpartiet, också en fråga om betyg där regeringen och Socialdemokraterna kom överens. Mm. Vad säger du Hanif som sitter i riksdagen, vad är din uppfattning om vad som har uträttats av Sverigedemokraterna? De har väl synts i debatten som är kanske en av de, som jag har känt, en av de viktiga prioriteringar de har haft är att verkligen visa sig närvarande i debatten och ta de frågorna som ligger dem nära så att säga. Mm. Och det har de gjort. Och så har de, ja, de har väl uträttat det man kan göra när man sitter i opposition så att säga. Och, vad är det då i så fall? Ja, det är att försöka få ihop en någorlunda majoritet eller lägga sig på någon slags, försöka rösta på ett förslag som ligger dig närmast. Mm. Det är väl det de har försökt göra i många olika frågor. Men det är såklart att inom den frågan som är kanske viktigast för dem, alltså med migration och integration, så har de ju inte uträttat någonting. Vad är din uppfattning? Ja, jag håller med om detta som sägs här, men det finns också en annan aspekt, och det är att Sverigedemokraterna är ju nya i riksdagen. De har ju haft en första termin som handlar om att lära sig spelet och att hamna ta plats där. Och vad som är tydligt är ju hur man, och vilket framkommer i den här dokumentären också, hur man har bytt strategi. Mm. Hur man nu i större grad vågar bråka lite med de andra partierna, hur man i större grad inte direkt säger hur man ämnar att rösta, utan försöker spela det politiska spelet lite mer. Och det är ju ganska tydligt hur man ganska snabbt har vågat ta den platsen. Mm. Vi tittar på en liten bit ur gårdagens dokumentär som just handlar om det här. Sverigedemokraternas frustration växer när Socialdemokraterna återigen gör upp med regeringen. Den här gången i betygsfrågan. Precis som Ny demokrati gjorde pratar nu Sverigedemokraterna om att ändra taktik. Att mörka var de står i ännu fler frågor. Och ibland så ställer de frågan i utskottet, men vi måste veta i position för att veta majoritetsförhållandena. Jag förstår att ni vill veta det. Och oftast kommer ni få reda på det, men ibland så får ni reda på det tätt in på beslutet. Och det finns ett sätt att komma undan där, det här, att prata med oss så vi kan komma överens med frågorna på förhand. Så Hanif, du sitter ju faktiskt bredvid Kent Ekeroth. Ja. Vad är din uppfattning i strategifrågan och hur den har utvecklats? Alltså jag sitter ju i arbetsmarknadsutskottet där Kent inte sitter. Man sitter ju rätt märkligt i riksdagen. Så. Men, ja. Men vi är bänkgrannar i alla fall. Vi är bänkgrannar, ja. Men så där är det ju så att säga när vi ska trycka på knappen. Och då är det väl lite för sent att veta var folk står så att säga. För då är det dags att votera. Men i utskottet så har man i vissa frågor varit väldigt tydlig om var man står, och i andra frågor har man liksom i sista hand. Det som blev en liten nagelbitare var integrationspolitiken, då man i utskottet sa att man var för Socialdemokraternas integrationspolitik plötsligt för att den var några miljoner billigare eller någonting. Vilket var chockerande för mig, för jag hade faktiskt inte förväntat mig att Sverigedemokraterna och Socialdemokraterna skulle enas om integrationsbudgeten på så sätt. Men, det lyckades ju hanteras så att säga av alliansen. Ja. Pontus, när det gäller vidare strategier, om du blickar framåt i kristallkulan en smula, vad tror du man kommer få se då utav Sverigedemokraterna i riksdagsarbetet?
Att på sikt är ju deras förhoppning att bli som Dansk Folkeparti i Danmark, ett 15% parti som har inflytande över regeringsmakten, antingen att man sitter med i regeringen eller som ett stödparti i riksdagen. Dit är det mycket långt än så länge. Men de fick ju knappt 6% nu i valet. De får mycket mer pengar in till för nästa val av opinionsmätningarna att döma. Efter valet så har de ju inte backat, snarare gått framåt i så fall. Och det finns en grupp väljare som är frustrerade över invandringspolitiken och inte minst frustrerade över etablissemanget i största allmänhet. Så att det finns ju en väljarbas för dem att hämta hem röster. Frågan är hur stor den är. Jag tror inte att den är mer än några procent större än vad de har idag. 15%, det är långt fram att de skulle bli så stora. Men det här med strategin då, frågan är ju också hur ska de gå tillväga för att nå det där målet? Vad tror du att de kommer att ha för strategier framgent? Ja, när det gäller i riksdagen så är ju det är opinionsbildning väldigt mycket. Men jag tror att de, ju längre tiden går också och när de lär sig spelet mer, hur man formulerar sig i utskotten, vilka motioner man säger sig ska stödja så att reservationerna faller på rätt plats ur deras perspektiv, desto mer problematiskt kommer det också bli för regeringen att få igenom sin politik hela tiden. Nu har det varit ganska små frågor där de har fällt avgörandet åt oppositionens roll. Men till våren kan det komma förslag från regeringen om förändringarna i sjukförsäkringen till exempel. Då är det inte alls osannolikt att Sverigedemokraterna ligger mycket närmare den rödgröna oppositionen. Och det blir en mycket jobbigare fråga för regeringen att förlora. Det kan svänga helt enkelt. Vad säger du Daniel om själva tonläget när det gäller det som vi har hört och sett från riksdagen och Sverigedemokraternas inträde? Ja, tonläget är ju, Sverigedemokraterna har ju sitt tonläge. Sverigedemokraterna är tydliga i sin fråga. De har sin kärnfråga som är invandringen. Och där tycker jag att olika personer i partiet har olika tonläge. Vi kan se hur Jimmy Åkesson under de senaste åren har blivit allt mer tonar nästan ner det som andra personer i partiet säger. Så de spelar lite olika roller. Jimmy Åkesson är mjuk medan andra spelar hårt. Och sen har vi också ett tonläge hos partiets motståndare som är väldigt hårt och i vissa fall väldigt konfrontativt mot Sverigedemokraterna. Min uppfattning är dock att det har generellt under en lite längre period tonats ner. Och det kan man se ute i kommunerna. Ju mer Sverigedemokraterna finns i den politiska vardagen, ju mer tonas det här ganska, det här första chockartade, ganska konfrontativa tonläget ner. Och det blir mer av en politisk debatt av klassiskt snitt, även om det i vissa fall blir det. Vad kan det bero på att det tonas ner då, tror jag? Men jag tror så här, det finns många vrångbilder av Sverigedemokraterna. En vrångbild är att Sverigedemokraterna i princip är personer som har en nazistuniform under sin kostym och så fort de kliver ner från talarstolen så sliter de av sig den. Så ser det inte ut. Sverigedemokraterna är Sverigedemokraterna. De är precis det de säger sig vara och precis det partiet och står för det som man säger sig vilja stå för. Och den här bilden tror jag gör att många vet inte hur de ska hantera detta när Sverigedemokraterna, som man förvisso kanske tycker har främlingsfientliga åsikter, men som inte är ett monster, när den här personen visar sig kunna prata med henne i kön till lunchen eller vad det var. Den här konflikten ställer till problem, tror jag. Och det har vi hört väldigt många kommunpolitiker vittna om det. Man blir lite förvirrad i den här situationen som uppstår. Hanif, du sitter ju här varje dag. Ja, alltså vad vill du berätta om din erfarenhet? Jag tycker det är rätt kul, för det är lite generationskrock i det här, tror jag. Jag har märkt många etablerade politiker som blir bara chockerade över så här, va? Finns det Sverigedemokrater? Och sen så här, oj gud vad otrevligt, och det visste vi inte, men nu har de fått upptäcka det. Men då är det så här, och så får jag ju den här klassiska frågan, hur är det att sitta bredvid en Sverigedemokrat? Och då är det så här att jag har ju suttit bredvid Sverigedemokrater hela min gymnasieperiod. Jag har ju suttit bredvid, de här åsikterna har ju funnits i samhället. Men på något sätt har många politiker lyckats missa det, att så här, det här är åsiktsströmningar som existerat. Och apropå hur mycket potential de har att växa, jag tror de har faktiskt mycket större potential än vilken cred man ger dem. Vadå? Därför de fångar en rätt unik väljargrupp, och det är konservativa arbetare. Alltså det är de som vill liksom, man tycker att man ska göra rätt för sig, vilket är absolut. Och sen, men man vill även att man sitter lugnt, sitter still i båten och blundar för framtiden lite. Det är ju den klassiska, det är konservativa arbetare, och
de kommer kannibalisera oerhört på Socialdemokraterna. Och det har vi kunnat se i resten av Europa, att socialdemokratin har inte kunnat liksom återhämta sig när ett sådant parti kommer in i parlamentet. Det kommer stå mellan, alltså just nu i det parlamentariska läget så är det en problem för borgerligheten, absolut, med Sverigedemokraterna och få ihop majoriteter och sånt. Men opinionsmässigt så är Sverigedemokraterna ett problem för Socialdemokraterna. Mm. Men jag vill bara ändå återvända till det här med tonläget. Du sitter ju bredvid Kent Ekeroth så här. Vad snackar ni om? Nej, vi snackar om allt möjligt. Det är precis så här. Det är inga demoner, det är vanliga människor. Man snackar om allt från hur arbetet går. Och det är ju 100 dagar som Sverigedemokraterna har suttit i riksdagen, men det är också 100 dagar jag har suttit i riksdagen. Okay. Så det är ju frågor hur det känns ibland att välja sina strider, vilka, om man verkligen tycker som i frågan man röstar, etc. etc. Ja. Så det är väl inget jättespännande vi sitter och diskuterar. Okay. Pontus, nå nya väljare pratar Hanif om här. Vad tror du, och han pratar om konservativa arbetare. Vad är din bild utav det? Alltså, samtidigt får man inte glömma att Sverigedemokraterna, finns inget parti som är så illa omtyckt bland svenska väljare som Sverigedemokraterna. Därav också det man då talar om ett höjt tonläge. Många blir väldigt upprörda över deras politik och känner sig personligen förolämpade av den. Mm. Och då stegras irritationen och tonläget både bland motståndarna. Alltså det finns ju, jag tror som sagt att 6% och möjligen några till som det ser ut idag. På sikt är det svårt att säga hur det ska gå, men väljargrupperna är ju i första hand folk som på olika sätt är missnöjda med etablissemanget. Ett problem för Sverigedemokraterna nu när de sitter i riksdagen kan ju också bli att de själva blir en stor del av etablissemanget. Partiledningen har löner, eller alla Sverigedemokrater har det 56 000 i månaden som en riksdagsledamot har. Partiledningen har ytterligare lön, och sådana mer än 30 000 till därutöver. Och det gör ju att bland gräsrötterna, de sverigedemokratiska gräsrötterna, så är frågan hur länge är Åkesson en del av dem och inte en del av det politiska etablissemang som man är så arg på. Mm. Alltså, Sverigedemokraterna har ett antal utmaningar framför sig. En av dem är just att hantera den här inneboende konflikten i ett parti som är byggt av ideella krafter där nu skillnaden mellan gräsrötterna och toppen växer. Detta är någonting som man kommer behöva hantera under den här kommande mandatperioden. Det är inte, hur tror du att man kommer göra det då? Hur tror du att man kommer att hantera det? Det vet jag inte, om jag ska vara helt ärlig. För att man är inte van vid att vara ett så stort parti. Man är van vid att kunna ha koll på exakt vem som står var och vem som gör vad i partiet. Men den kontrollen kan man inte längre ha. Alltså, det är ju ett problem med alla partier har väl. Alla partier började väl på något sätt som ett gräsrotsrörelse. Liksom. Ja, vad kan man dra för paralleller till andra partier som har kommit in? Alltså. Ja, men alltså, det som jag tror kommer hända är ju snarare det finns en ideologisk skillnad mellan de företrädarna som finns i riksdagen och de som är gräsrötterna. Många av dem ideologiskt, alltså på ett ideologiskt plan till exempel med A-kassan och Försäkringskassan och sånt. Många tycker inte så himla av Sverigedemokraterna av deras ledamöter tycker inte att det är en så himla bra idé att utöka bidragssystemen. Men samtidigt säger så här, ja men våra väljare, de har det tufft så därför ska vi ge dem det här, fast när jag tycker att det är principiellt fel. Och det kommer finnas en konflikt då så att säga mellan när man behöver prioritera mellan väljarna och ideologi. Jag är inte så säker på det. Jag tror att Sverigedemokraternas stora varumärke är att man definierar samhällets problem utifrån invandringen och det man kallar det mångkulturella samhället. Det är därför människor röstar på. Människor röstar inte på Sverigedemokraterna på grund av arbetsmarknadspolitik utan på grund av invandring. Mm. Och därför behöver inte Sverigedemokraterna vara oroliga för vad Kent Ekeroth ska kasta ur sig. Utan problemet för Sverigedemokraterna är att hålla ordning i partiet. Bara se till att de ska framstå som seriösa. Se till att de är ett parti som de andra partierna på något sätt tycker är professionellt. Slutligen Pontus, nu är det här uppe på tapet. Vi pratar om det här nu, det var en dokumentär igår. Annars då, hur kommer mediernas intresse att se ut för Sverigedemokraterna framöver tror du? När det är vardag och allt det här? Ja, det kommer att vara fortsatt stort tror jag eftersom de har en tungan på vågen position i riksdagen. Där kommer det att bevakas på samma sätt? Ja, och mycket mer än tidigare val, eller inför förra valet då förstås eftersom de inte var med i riksdagen. Mm. Okej, tack så mycket för att ni kom den här morgonen. Vi ska fortsätta bevaka Sverigedemokrater. Vi ska fortsätta bevaka Australien och händelser över hela världen. Och ni vet att ni gör det bäst genom att titta på Rapport.